Jag hoppas att lögndetektorn ställer frågor som kommer bekräfta vad Angelo känner för mig. Nej, men jag känner att jag har svarat liksom helt ärligt. Min magkänsla säger att jag kan vara lugn. Jag är nervös som fan. Jag vill liksom inte leka med någon annans känslor. Det är liksom inte det jag vill. Önskar du att någon annan kille visar intresse för dig? Förlåt, Hampus. Ja. Det kändes inte alls kul att höra att hon sökte uppmärksamhet hos andra killar. Hur kunde du välja Hampus och låta han öppna sig upp för dig när du aldrig egentligen kände någonting för honom? Mitt förstahandsval var Angelo, men kunde inte välja honom. Och sen jag såg potential. Mm. Förstår. Jag tycker det är jättejobbigt. Alltså det som saknas är ju egentligen det där lilla pirret. Jag vet vem jag är och jag vet vad jag söker. Och jag känner ju att jag förtjänar att hitta den sanna kärleken. Är du orolig för vad som kan avslöjas i lögndetektortestet? Nej. Jag blir så här, okej. Det finns inte alltid ett ja eller nej svar på varje fråga. Så jag försöker sitta där och ge honom pepp med min blick. För jag vet att han är nervös. Jag försöker finnas där och stötta honom genom allting. Har någon annan än Karo visat intresse för dig? Ja. Vem? Eller vilka? Malin. Greta. Nej. Okej, det var intressant. Finns det någon annan tjej i villan förutom Karo som du är attraherad av? Ja. Alltså, nej. Jag tror inte ens på det. Jag kan ju säga att den första som mina ögon fastnade på var Malin. När jag kom in i huset. Så, ja. Skulle du vilja byta partner? Alltså jag svettas. Det är hög puls. Varmt. Jag är nervös som fan. Ja. Vänta, va? Vänta, vad betyder det? Vart har vi tittat på? Har blivit vapen. Jag fattar ingenting. Han har gett mig så mycket bekräftelse. Han har fått mig att känna mig så säker på att jag är den enda för honom. Jag fattar inte. Du vill byta ut mig till någon annan. Vem? Malin. Vänta. Klicka inte ner sidan än. Om ni tyckte om klippet och vill se lite mer av hela avsnittet så kan ni se det på Discovery Plus. Och det gör ni här. Gilla, kommentera vad ni tycker. Vi skulle uppskatta det väldigt mycket.